Gunnar Wiklund. Grönskan är borta, helt liksom du. Glömde den sommar, den finns ej längre nu. Glömde den natten vi gingo i din skog. Glöm är den drömmen att aldrig vi fick nog. Vad är den kärlek som levde hos mig då? Gunnar, han var en sån där artist som var omtyckt av alla, och var omtyckt av publik i alla åldrar, ska jag säga. De yngre, de gillade honom för att han var ny förstås och snygg, och så sjöng han de nya låtarna. De äldre för att han var prydlig, och så sjöng han med en sån där riktig gammaldags baritonröst. Men trots alla nya stjärnor, Monica